21 magnituden M är ett mått på hur stark en stjärna lyser och kan beräknas med hjälp av formeln som ni ser här. Formeln här. Och ni har här också. Där R är avståndet i meter från jorden till stjärnan och A en konstant för en specifik stjärna. C-tabell nedan. Och frågan i A är beräkna magnituden M för stjärnan Sirius A. Så den här som vi ska räkna. Den här. M. Så har vi M. Om vi adderar båda led med 5 då. 5. Så M är lika med A. Vad är A? Negativ 1,46. Subtraherar med 5 log. R är 8,14. Multiplicerar 10 och upphöjt till 16. Dividerar med 3, multiplicerar 10 och upphöjt till 16. Plus 5. Och vet vi att den här är 1. Så har vi negativ 1,46. Addera med 5. Så får vi 3,54. Så har vi 3,54. Subtraherar med log av 5. Log av 8,14. Dividera med 3. Så. Och om jag visar min miniräknare nu då. Så har jag. Där. 3,54. Subtraherar med 5. Log. Jag har problem med min miniräknare nu. 5 log. Parentes. 8,14. Dividera med 3. Så 1,37. Så M är. Här ska vi extra 1,37. Okej. Tar vi B. Beräkna avståndet R till stjärnan Proxima Centauri. Heter det. Innan vi skulle göra det så jag skulle förenkla den här ekvationen. Så om vi har, om vi subtraherar både led med A där. Med A. Så har vi M minus A. Nej, minus 5. Minus A är lika med negativ 5 log R. Dividerar med 3, multiplicerar med 10 och upphöjt till 16. Och om jag dividerar hela den här med 5. Negativ 5, det är lättare. Dividera. Så. Så jag har M minus 5 minus A. Dividera med 5. Negativ 5. Är lika med log. R. Dividera med 3. Multiplicerar 10 och upphöjt till 16. Så har jag nu 10 upphöjt till m nu. M är 15. 5. Minus 5. Minus a. 11,1. Dividera med 5. Så. Är lika med. 10 upphöjt till log. R dividera med 3 multiplicerar 10 upphöjt till 16. Varför använder jag 10? För att bli av med logaritmen. Okej? Okay? Jag vill ha R ensam. Så de tar varandra. Tar ut varandra. Då blir det den då. 15,5. Subtraherar med 5. Subtraherar med 11,1. Så har vi negativ 0,6, dividerar med 5. Så blir det positiv, därför att det här är negativ. Så har vi ju 0,12. Är lika med, det blir positiv 0,12. Är lika med
10 poäng till fortfarande. Är dividerat med 3 multiplicerar 10 poäng till 16. Så om vi multiplicerar båda led med 3 multiplicerar med 10 poäng till 16. Om jag gör en 10 upphöjt till 0,12 multiplicerar med 3 multiplicerar med 10 upphöjt till 16 så fick jag 3,95. 3,95 multiplicerar med 10 upphöjt till 16 ska det vara. Jag ligger med här. Du är tvungen att visa. Det ska vara positivt den här nu då. Därför att jag hade ju dividerat med 5 här. Men det ska vara negativ 5. Så jag har skrivit innan i alla fall. Så här nu. Den här. Som ni ser på skärmen där. 10 upphöjt till positiv 0,12. Multiplicerar med 3, multiplicerar med 10 upphöjt till 16 så fick jag 3,95. Den här, i här, som jag visar här nu, det är ju gånger 10 upphöjt till 16 kan man omvandla när man skriver. Så skrev jag det. 3,95 multiplicerar med 10 upphöjt till 16.